Lucka ner till ett Henrik Greenwood sida vid sida här vid upploppets början. Kommer invändiga 6 Forza Rapida. 6 Forza Rapida med utvändiga 9 Sebastian Hall som provar att komma närmare. Han har 100 meter kvar, men invändigt. Där har vi grepp för nummer 6 Forza Rapida. Klart. Ett. Två. Kör. Så att det har gått i kvällens tredje lopp. Där öppnar från springspår 6 Forza Rapida snabbt är på väg till ledningen. Nummer 6 Forza Rapida. Följt av nummer 5, Leon Kör, galopp däremot för 3 Pretty Hot Stuff och 8 Make Me har gjort bort sig med galopp. Markförlust 4 Geko Palantir. Kommer du den första diskvalificerad nummer 3, Pretty Hot Stuff, Bernardo Grasso. Som tredje sedan ett Henrik Greenwood, som fjärde 2 Quantum Cappuccino följt av 13 Carlos Lucky. 500 meter förledande 6 Forza Rapidas del på 1.17. Nummer 6 Forza Rapida har 20 meter ner till andra hästen 5 Leon Kör. Först utvändigt 13 Carlos Lucky följt av 9 Sebastian Hall. Sedan följer där nere i spåren också 14 Eros Hornline. Dags här upp till 1000 meter i en klar ledning kommer nummer 6 Forza Rapida. För Hans Kreba ska upp här till kilometertiden 1000 meter alldeles strax utav kvällens tredje lopp. Varvar på 1.17 blankt. Med 13 Carlos Lucky närmast. Galopp har vi för 15 Lucofelia. Sedan följer i andra spår som tredje häst 2 Quantum Cappuccino följt av diskvalificerad nummer 15, Luke Ofelia, Oskar Svanberg. I andra spår sedan där nere i kön finns 12 Just an Illusion, 11 Titanium PC följt av 10 Marengo BMW, men de har en bra bit fram till ledande 6 Forza Rapida. Följt av 9 Sebastian Hall som är framme som tvåa. Där bakom är Henrik Greenwood. 13 Carlos Lucky på innerspår. Utvändigt där nummer 2 Quantum Cappuccino när halvvarvet är kvar. Nere från kön också nummer 7 Skogans Calvados. Kommer där mitt i slutsvängen så är det nummer 9 Sebastian Hall som nu går ut för att utmana 6 Forza Rapida. Inför upploppet så är det 6 Forza Rapida med utvändiga 9 Sebastian Hall. Lucka ner till ett Henrik Greenwood sida vid upploppets början. Kommer invändiga 6 Forza Rapida. 6 Forza Rapida med utvändiga 9 Sebastian Hall som provar att komma närmare. Han har 100 meter kvar, men invändigt. Där har vi grepp för nummer 6 Forza Rapida.